Ja du, nu har vi kommit fram till Karlbergsbro. Byggt 1909, eller startade 1909. Och det är den sista kolonilottsträdgården som finns på Kungsholmen. Så nu ska vi göra ett litet studiebesök här. Och vi ska träffa en man som är här för tillfället fast det är höst. Det är alltså en av de äldsta koloniträdgårdarna i Stockholm, ja, faktiskt då. Ja. Den grundas redan 1909. Det är ju så mycket nu med miljötänk och våra ungdomar är ju väldigt duktiga på det. Har ni ekologisk odling eller vad använder ni egentligen? Ja, det har vi. Inga gifter. Inga gifter. Nej, vi är väldigt noga med det här helt enkelt. Alltså ingenting, utan det är väldigt naturligt alltihopa. Ingen besprutning av något slag och sånt där. Utan vi är väldigt liksom måna om det här att det ska vara riktigt och rätt och ekologiskt och sådär också. Så att det har vi ju haft under alla år egentligen på det sättet. Så ni komposterar allting? Och ja, så här. Komposterar. Ja. Kompost var och en av oss har kompost. Och både öppen kompost och sluten kompost och sådär. Och så matar ni med lite maskar. Ja, så, men, till exempel när jag håller på nu, då krattar jag löv. Ja. För att löven är oerhört värdefulla för maskarna. Ja. Jag menar, överhuvudtaget löv är väldigt viktigt. Att man, det blir som ett skyddande lager på jorden. Ja. Vad gör ni med allting som ni odlar? Ja, vi äter det. Och njuter förstås. Skulle du gå och övernatta här? Ja, det går bra. Här är då verandan där man kan sitta inne och se ut, även när det regnar. Man kommer in här inne. Här har vi då, kunde man sova gott om väl. Det är ju ett utdragssoffa liksom då. Med. Och här är då köket. Här inne, kök. Det här huset är byggt 1928. Det är ett rött hus med vita knutar. Det är 9-12 kvadratmeter hus och förråd. Den första kolonilotten, det var ju nummer 10. Och det är den här lotten. Och den har varit i 4 generationer. Här har mormors mormor jobbat, eller farmors farfar jobbat på koloniträdgården. Här har vi Mariedal. Långt tillbaka i tiden låg Västra Sjötullen på denna plats. Jag lämnar det på en ny lösning.